Idag skiner solen. Skiner solen som ni ser, så vi gick in, vi har lunch nu. Hela veckan har vi kör, förutom onsdag. Det är temadag. Ja, så måndag, tisdag, torsdag, fredag så har vi körrepetitioner. Så då går jag och Hedvig på samma lektioner, eller hur? Mm-mm. Och just nu har vi lunch. Så vi gick hem. Det är klockan 2. Och klockan typ. Är halv... Eller ja, 1 kanske till och med. För att jag ska repa. Jag följer med dig då. Ja. Dampbove. Du är rolig när man har på det. Och han bara... Nej, han puttar bort den. Vad fan? Jag undrar vad man ska tolka det där som. Antingen är det paningssäsong, eller så leker han på något konstigt sätt. En lite snabb grej bara. Jag såg att Staffan var med i den här konfirmationsgrejen. Det är som en liten sorts tidning eller en liten bok eller något. Jag kan visa. Vänta. Där har vi honom. Staffan. Japp. Och nu ska jag chilla lite vid datan. Och som ni kanske hör så är jag lite förkyld. Men vi får hoppas det går över. Tja.